Har du någon gång träffat på en ortoped som säger att du inte får lägga en bedövning på grund av att patienten löper risk för akut compartmentsyndrom? Om du har det så ska jag med den här föreläsningen berätta för dig om vad du kan säga och varför. Jag ska börja med att berätta några fall. Det första fallet tilldrar sig en solig, varm dag i Sverige. En eftermiddag så sätter sig en ung man på sin motorcykel för att köra ner till stan där han ska hämta sin flickvän och de ska tillsammans åka ner till stranden för att bada. Han hoppar upp på bågen och drar iväg. Det är ingen lång tur, det är bara ner genom samhället och han har inte riktigt klätt sig för dagen, för på fötterna har han flip-flop-sandaler. Inne i samhället så går han omkull med motorcykeln i en kurva och sen så kraschar han rätt svårt, fastnar med foten under motorcykeln och skadar sig svårt. Han får en deglovingskada på foten, han har en fotledsfraktur och han har krossat en del av underbenet. Fall nummer två utspelar sig lite senare på hösten. Snön har kommit och det är moddigt ute, det är väldigt halt. Anders sitter i ett av snöröjningsfordonen. Han är ute och jobbar och sprider salt på vägarna för att ta undan moddet som ligger där. Men han får problem med sin maskin, den slutar sprida salt och han stannar och går bak för att titta bak på saltspridaren vad det är som krånglar. Han upptäcker att det är en saltklump som har satt sig på tvären nere i spridaren. Och Anders tänker att han tar sin näve och boxar bort den där saltklumpen så kommer allting vara löst. Problemet är när han boxar på saltklumpen så går saltspridaren igång och han fastnar med handen. Handen slits nästan loss från armen och Anders måste uppsöka sjukvård. Det tredje fallet är kanske lite mindre dramatiskt men också mera vanligt. Det är Mia som är mycket erfaren skidåkare. Hon gillar att köra carving i stora svängar, snabbt och hårt. Och plötsligt så får hon ett skär på skidan, fastnar med benet, bindningen löser inte ut och hon bryter benet. Hon får en ful kommunut tibiakondylfraktur, gipsas på skidorten, kommer till operation några dagar senare efter traumat. Hon har väldigt ont. Hon har fått höga doser morfin för att klara transporten ner till Stockholm. De tre fallen representerar tre typer av skador där smärtbehandlingen ställs inför svåra utmaningar. Och hur man än gör så måste man göra avvägningar mellan risken med smärtbehandling och nyttan av smärtbehandlingen. Det är alldeles oavsett vilken metod man väljer att använda. Samtliga tre har frakturer i kombination med krosskador. De har en hög risk för compartmentutveckling och de har väldigt ont. Så när man träffar på en patient med svår smärta så måste man ägna en stund till eftertanke. Vad beror den här smärtan på? Man gör en smärtanalys och då uppstår den absolut centrala frågan och det viktigaste egentligen att tänka på i den här hela presentationen. Det är om det här består i ett compartmentsyndrom eller inte. Svaret på den frågan är dikotomt. Antingen är det compartmentsyndrom som fordrar åtgärd eller så är det inte. Är svaret på frågan ja, så är åtgärden en akut operation med fasciotomi. Om svaret på frågan är nej, så är åtgärden inte operation. Ganska enkelt på sitt sätt. Vad gör vi sen? När diagnosen väl är ställd, man har bestämt sig, ortopeden har bestämt sig för att inte operera eller operera. Alldeles oavsett om vi väljer att operera eller inte så kommer vi ner till samma slutsats att vi måste välja att smärtlindra patienten. Att låta patienten ligga och ha ont i det fallet vi väljer att inte operera är egentligen inte acceptabelt. Så vad har vi då till vårt förfogande om vi kommer fram till att vi behöver smärtlindra patienten? Jag har låtit illustrera det med en yxa och en motorsåg och jag kommer tillbaka till det lite senare varför. I praktiken så har vi ju opioider eller lokalbedövningsmedel. Bilden här visar kristaller av morfin och kokain och ni ser att de ser ganska lika ut till utseendet i färg, skimmer och sådana saker. Angreppspunkterna för de två olika läkemedlen är däremot olika. Man tittar på bilden från 1664 av René Descartes som han ritade sitt Treatise of Man där han beskrev hur smärtsignaleringen ser ut. Så ser man morfinläkemedlen angriper smärtan både perifert på ryggmärgsnivå och centralt i nervsystemet. Medan lokalbedövningsmedel angriper smärtbanorna och bara det har ingen påverkan på nervsystemet i övrigt. Och skulle man ställa upp förespråkarna för regionalanestesi vid compartmentsyndrom i ena ringhörnan
och de för morfinläkemedel och opioider i andra ringhörnan och ställer dem mot varann, så skulle det kunna uppfattas som en kraftmätning. Den här situationen kan också uppstå mellan anestesiologen och ortopeden i den uppfattning man har om vilken metod som är bäst för att smärtlindra patienten. Rätt eller fel? Finns det något svar? Jag tänkte visa att jag tycker att det finns ett svar på den frågan. Ja, vi börjar med de som säger ajabaja i den frågan. Vilka skulle säga att blockad är dåligt? Är det narkosläkarna som borde ta sig örat och lära sig veta hut? Att blockader maskerar och fördröjer diagnosen, compartmentsyndrom, och att de gör situationen värre? American Academy of Orthopedic Surgeons tog ställning i frågan förra året när de publicerade guidelines, clinical practice guidelines, om hur man ska behandla akut compartmentsyndrom. Och i den skriften så gick man igenom olika smärtlindringsmetoder och lyfte särskilt fram regional anestesi, där man då, trots att man kom till konklusionen att in the absence of reliable evidence, tyckte att man borde avstå från regional anestesi i händelse av risk för akut compartmentsyndrom. De fortsatte med att skriva att om man väljer att lägga en bedövning på en patient med risk för compartmentsyndrom, så bör man göra tryckmätning och man bör övervaka patienten regelbundet. Ytterligare case reports som förmanar användandet av blockader har skrivit att bland annat långverkande Exparel, bupivacain liposomalt, fördröjer och försämrar möjligheten att ställa diagnosen compartmentsyndrom. Och ytterligare artiklar beskriver att femoralblockad tillsammans med ischiadikusblockad kan fördröja diagnosen vid underbensfrakturer. Gemensamt för alla de här är att de har valt att titta på saken ur ett visst perspektiv. Man tar det här huset som exempel, där trädet har fallit rakt igenom det. Så skulle man kunna säga att de som kritiserar nervblockader väljer att peka ut motorsågen som boven i dramat med trädet som faller över huset. Och att man frikänner yxan. Och i det fallet som yxan då representerar opioidläkemedlen, så skulle motorsågen vara de perifera nervblockaderna. Vi ska gå vidare och titta på de som då kanske har en annan syn på saken. I den andra ringhörnan så hittar vi de som menar att regionala bedövningar inte ökar risken och tvärtom i många fall är att föredra. Driscoll gjorde en stor review med sammanfattningsvis 34 olika artiklar där man såg att regional anestesi inte leder till någon ökad risk för compartmentsyndrom jämfört med andra smärtlindringsmetoder som morfin och PCA-morfin. Det är viktigt. Smärtbehandlingen behövs ju för att patienten har ont, ibland väldigt ont, utan att för den skulle ett compartmentsyndrom. Och när smärtan tilltar ökar naturligtvis risken att man maskerar compartment om man bara fortsätter att ge mer smärtlindring. Och det gäller oavsett vilken metod man använder. Det Driscoll visade var att det finns ingen evidens för att regional anestesi skulle vara sämre än någon annan smärtlindringsmetod. Klutschka visade samma sak 2017, till stor del baserat på samma material. Men det finns ingen evidens i hans artikel heller för att det här skulle vara någon skillnad mellan regional anestesi och andra bedömningsformer. Och intressant nog så gjorde ESRA och ASRA tillsammans en artikel om pediatrisk anestesi, där de tittade på fördelen med att använda regional anestesi övervägde nackdelen. Och det intressanta var att de kom till exakt samma konklusion som American Academy of Orthopedic Surgeons gjorde 2018, att det finns ingen evidens. Det spännande var att i pediatriska sammanhang så valde man att istället rekommendera regional anestesi därför att man tycker att det har större möjlighet att påvisa compartmentsyndrom än andra smärtlindringsmetoder. Så trädet igen faller över huset. De som förespråkar regional anestesi resonerar kring riskerna med djupa blockader och dålig diagnostik. Det vill säga att man helt enkelt har sett att patienten utvecklar compartmentsyndrom i närvaro och bedövning. Men slutsatsen som de drar blir en annan. Och det är det att verktyget är inte avgörande. Det spelar ingen roll om man använder yxa eller motorsåg om man inte vet hur man fäller träd. Så tillbaka till den centrala frågan är det patienten, har patienten ett compartmentsyndrom eller är det en vanlig svår smärta från fraktur eller mjukdelsskada som vi behandlar? Så hur gör vi då i praktiken, steg för steg? Det finns alltså ingen evidens för att det skulle vara sämre med bedövning. Och hur ska man gå tillväga? Därför att det finns ändå en försiktighetsprincip som alla de här konsensusdokumenten mynnar ut i. En fråga som man måste svara på är om man ska ge
singeldoser eller kontinuerlig infusion, singelshot eller kateter. Singeldosen har en duration som kan variera. Man kanske efter en operation inte ska lägga en postoperativ blockad med ropivacaine 7,5 mg per milliliter som har en duration på mellan 8 och 12 timmar. Kanske bör man överväga att använda kortverkande blockad för operationen, spinal eller epivacaine, och istället lägga en mindre koncentrerad lösning som postoperativ smärtlindring. Väljer man att lägga en kateter så kan man ju trots att man lägger en kateter välja att ge upprepade bolusdoser. Och ett exempel kan vara 6 gånger 15 ml ropivacaine 2 mg per ml. Fördelen med att ge upprepade doser via kateter är att man får en sköterska som går till patienten med regelbundenhet och tittar till patienten när hon också ger sitt läkemedel. Så vare sig man väljer single shot eller kateter så verkar inte det finnas någon tydlig skillnad i risken för compartmentsyndrom. Konsensusdokumenten går också igenom om man ska ge starka eller svaga lösningar. Och där är det så att man anser att man bör ge svaga lösningar. Man ska undvika de starka lösningarna och man ska hålla sig under 2 mg per milliliter ropivacaine för att inte öka risken för att maskera ett compartmentsyndrom. Rekommendationen från ESRA i samband med pediatrisk anestesi är till och med så låg som 1 mg per milliliter ropivacaine. Hur är det då med blandningar? Om man tittar på förekomsten av olika blandningar till lokalbedövning. Man kan blanda i klonidin, man kan blanda i steroider. Men de konsensustexter som finns avråder generellt från att blanda. Tillsatser av klonidin förlänger och fördjupar blockaden, vilket inte är önskvärt i ett läge där man är rädd för att det ska maskera ett compartmentsyndrom. Och dessutom har klonidin den nackdelen att det kan sänka blodtrycket, vilket på en patient med marginell cirkulation i ett compartment kan leda till en ischemi som då faktiskt leder in i ett compartmentsyndrom. Så man bör inte blanda. Övervakning är också en återkommande rekommendation i samtliga dessa artiklar, att man ska ha en regelbunden klinisk kontroll av sköterskorna på patienten. Det ska finnas en vaksamhet och en medvetenhet om att patienten kan utveckla ett compartmentsyndrom. Och vid behov så ska ortoped tillkallas för att göra en klinisk undersökning av patienten. Tryckmätning ska ske på liberal grund. Sammanfattningsvis då, så de rekommendationerna som finns är att hålla sig till ropivacaine utan tillsatser, under 2 mg per milliliter. Man kan välja att ge det som infusion eller som bolus eller som både och. Men att patienten måste övervakas regelbundet om det finns en risk för compartmentsyndrom. I fallet med den amputerade underarmen, Anders som fastnade med armen i saltspridaren, där valde vi när han kom till oss att lägga en regional blockad trots att det fanns risk för compartmentsyndrom i underarmen. Han genomgick ett flertal revisioner där vi hade stor nytta av att använda blockaden som smärtlindring både under och efter operationerna. Efter avvecklandet av smärtblockaden så sattes han in på gabapentin och olika smärtläkemedel med hjälp av smärtkliniken och kunde lämna sjukhuset efter 3 veckor ungefär. Fallet med motorcykeln där han skadade foten gjorde vi så att vi la en ischiadikusblockad. Också han krävde upprepade revisioner på operation. Där gav vi bolusdoser 6 gånger per dygn med tillsyn av systrarna. Och i samband med operationerna så gav vi starkare lösningar för att han skulle kunna genomgå revisionerna utan problem. I fallet med den unga kvinnan med en tibiakondylfraktur la vi en subgluteal ischiadikusblockad. Och vi kunde avsluta hennes relativt tunga morfinbehandling. Hon mådde mycket bättre bara en dag efter att vi hade lagt katetern. Blev mycket piggare och gladare. Slutligen, kommunikationen är mycket viktig för att det här ska fungera. Narkosläkaren måste prata med ortopeden och informera om att vi lägger en bedövning. Vi måste medvetandegöra risken för compartmentsyndrom och vi måste berätta för avdelningspersonalen att det finns en risk för att patienten ska kunna utveckla ett compartmentsyndrom. Vi måste också dokumentera i journalen på ett tydligt sätt att vi har lagt en bedövning och att det ska vara klart för alla att den här patienten har en regional bedövning. Det är narkosläkarens beslut att lägga bedövning, men operatörens uppfattning, ortopedens uppfattning i frågan spelar en viss roll. Men det är narkosläkaren som bestämmer om det ska bedövas eller inte. Och om patienten på avdelningen signalerar att den har tilltagande smärta så måste man göra en ny analys. Ställa frågan igen, är det compartmentsyndrom eller inte? Ska det opereras
eller inte? Och svaret på frågan igen, inte operation. Då kan man välja smärtbehandling, gärna med blockad. Och jag vill avsluta med den här bilden, för att yxa eller motorsåg spelar ingen roll. Ska man fälla träd så spelar det ingen roll om man använder yxa eller motorsåg om man inte vet hur man fäller träd. Ska man använda perifera nervblockader eller opioider i smärtbehandlingssyfte vid patienter med risk för akut compartmentsyndrom, så måste man veta vad man gör. Men vilket av de två verktygen du använder spelar ingen roll.